Rasmus Fremer, nu är det Hammarby som väntar och det är ju inte första gången. Nej, de har vi mött några gånger som alla andra lag i den här serien. Så att det, ja, det blir tufft. Vi har ju startat sådär. Vi har ju framförallt poängmässigt som vi inte fått till det sådär jättebra. Men Hammarby är ett lag där det brukar vara väldigt jämnt och väldigt tajt mellan er. Vad kommer det sig att det brukar vara så jämna matcher mellan er? Ja, det vet jag inte om jag har något bra svar på, men det är klart att alltså, vi har hållit till på samma nivå. Vi ligger ju och fightar som ett slutspelsplats. Det är två lag som gör det, så att det är väl därför det är jämnt då. Jag minns förra säsongen, jag tror det var första matchen när ni möttes i Stockholm och du gjorde mål när det bara var sekunder kvar. Vad har du med dig efter den matchen? Ja, inte speciellt mycket. Det var förra året. Alltså nu får vi försöka göra något bra här på torsdag. Och som sagt, det är en jätteviktig match för oss. Vi behöver de här poängen, så att vi går hårt för detta. Det här offensiva försvarsspelet som Hammarby spelar, är det något som stör er eller något ni har tränat på speciellt nu? Ja, det är klart att vi tränar på det. Så är det ju. Nu har vi mött RIK här sist som också spelat offensivt svar. Och Hammarby spelar väl lite mer extremt offensivt. Så att vi får jobba. Vi har gjort det idag och vi kommer göra det imorgon. Så hoppas vi att vi är väl förberedda torsdag. När man tittar på träningen som jag gjorde här för en liten stund sedan, så var det ganska många som satt på den där bänken bredvid. Är det fortfarande skadeläget likadant? Ja, det kan man väl säga. Vi har ju lite problem där. Det är klart att vi vill ha med alla gubbar, men det är ju baksidan på idrotten och nu är läget som det är. Vi kommer inte ha med Alfred och Henrik och Krille, får vi se hur det går med han. Vi har ju några gubbar som Arvid, vet vi att han är långtidsskadad, så att vi får se lite vad vi får ställa med lag, men två poäng måste vi ha, så är det. Och sen är det ju den där sista spelaren som finns där på läktaren, och Hammarby brukar ju alltid ha med sig klack. Det kommer Hammarby hit från hela landet. Kommer det lite folk ifrån dem också till hemmamatchen här, tror du? Ja, alltså, det vet vi att Hammarby har ju trogna supportrar. De finns i hela Sverige, så att de kommer säkert med ett gäng hit, det skulle jag tro. Fast vi litar på både du och jag att på torsdag så är det i alla fall IFKs klack som hörs mest. Ja, det kan vi alltid hoppas på. Och IFK spelare som tar två poäng. Ja, det ska vi jobba och hårt för, det lovar jag dig. Lycka till på det. Tack så mycket.